93. Vi hör Agnes Nilsson som har pratat. Du kan där att det är lite förstås. Och har vi en i banan. Oj. Efter honom följer nummer 159 ut William Dominsson. Där tar vi vår samman. Veckans.
Falle. Häng inne. Då har vi David Bohm i Dala. Ja, Frasse. Måns Habersten. Kom in, Månsan. Prata med. Hela vägen, Maxi. Då har vi bara Maxi Lena i sitt kvar i banan. Ja, Maxi. Bra, Maxi. Snyggt.